Tjena tillsammans och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag, eller det här är min första video, så jag tänkte bara göra hur man tejpar om sin klubba. Så ja, vi kör direkt. Jag har mina två klubbor här. En CCM Tax 2092. Sen har jag en Warrior-klubba här. Och denna har jag liksom inget bra eller inget sånt på. Och denna har jag tejp på. Så först ska jag lära er hur man tar tejp. Så först när man typ har tagit av det här. Jag tror inte ni behöver se på det här. Så jag klipper och kommer strax tillbaka. Okej, sådär. Nu har jag gjort denna. Så. Då ser ni att jag har alltid lite saker där. Alltså lite tejp där. Och då för att få bort det så tar man en sax. Och sen gör man så. Och sen bara drar man så. Och sen med tummen så. Så ska det bli bra. Så drar man så. Men man behöver inte göra det här för det kan skada klubban lite. Men ja, man tejpar ändå för det så det syns inte jättemycket. Om man inte tar det jätteförsiktigt. För om man liksom lägger den helt ner så. Så där då. Och sen drar så, då händer det. Men om man till exempel bara gör så. Så, framåt. Då händer ingenting med klubban. Om du inte har en spricka i den eller något då, men det har jag ju riktigt inte. Eller inte i den i alla fall, men jag återkommer när jag har tagit allt det här då. Okej, så där, nu ser den i alla fall lite bättre ut förutom att jag hade lite där. Oops. Jag ska bara fixa det lite snabbt. Jag skiter i det är repet på klubban. Ja, nu när man har gjort så här. Då ska det vara mycket finare här. Ja. Och sen går vi över till tejpningen då. Och då använder jag alltid vitt till sån här till svart klubba och vit klubba till svart tejp. Så det i alla fall blir lite matchande så. Och ja. Och nu när jag börjar tejpa så lägger den ungefär. Jag lägger min här. Eller ungefär här kan vi lägga den. Så, fast lite åt sidan så. Oj. Så, lite åt sidan då. Sen bara tejpa så åt sidan så. Så ska det bli så här. Så slösar ni inte lika mycket tejp. Och det är i alla fall, och det är ganska bra. Så man slösar inte jättemycket tejp. Om man inte gör det inte så bra då, men jag tror ni kommer göra det bra. För jag gör det inte jättebra. Så det är inte bara ni i så fall. För ja, jag tejpar inte jättebra här, men ni kan hoppa över det här om ni vill, men jag kommer säga lite saker och så. För sen här kommer jag säga en grej som är väldigt viktig om man vill göra. Men ja, vissa gör den och vissa gör inte den. Och, ja, lite olika, men ja. Så, okej. Nu har vi i alla fall börjat komma lite längre här. Och vissa slutar ju här oftast, men det gör inte jag. Jag fortsätter ut. Så. Så blir det ungefär en liten kant där, här. Här blir det. Och då ska ni typ bara vinkla ihop den så. Gör den så den blir lite spetsig. Sen gör den så. Så gör ni exakt likadant här. Jag ska bara fixa den så. Sådär. Nu har ni den fliken där. Och sen gör ni samma sak på andra sidan.
Och då kanske det blir en större flik som det blev där. Och sen gör man exakt likadant på andra sidan. Sådär. Och nu kan man bara, klippa där. Så. Nu vill vi liksom inte bara ha det så här. Utan vi vill ju ha av det här. Eller det är inte så snyggt om man bara skulle spela så här. Och då tar man liksom så här saxen och bara klipper runt så. Och det kan bli väldigt dåligt i början om man inte är väldigt noga. För det kan bli... Jag är inte jättebra på detta heller. Men det kommer bli ungefär så att... Det kommer inte bli jättesnyggt om man inte är petnoga och har... Ja. Och sen, när man är klar, ska klubban ungefär se ut så här. Och sen om du vill så kan du bara göra så. Bara för att få till kanterna lite så, men jag brukar inte göra det, för det är nästan ingen idé. Men ja, så här ska klubban se ut här då. Och då är du klar med denna. Men sen om man inte vill det, eller man kan börja här utifrån med. Men jag gör inte det. Så ja, jag kan göra en mattejpar här också. För det kanske inte blir jätteroligt då, men ja. Så det här kan jag också visa hur man gör. Om ni vill. Men det blir inte ändå. Så att... Så, ja. Jag kan visa också hur jag tejpar denna klubban. Så. Fast nu har den en spricka i sig här. Jag tror inte ni kan se det, men ja, den är väl ganska stor. Men jag tejpar den ändå. För man vet ju aldrig. Man kan ju fortfarande använda denna. Så jag tänker, varför inte använda denna tills den verkligen går sönder. Och då är det bättre, då är det bra som man inte bara har en klubba, så kanske den knäcks. Så har man inte med sin klubba. Och det blir inte jättebra. Så med denna här så har man ett litet sånt här. Och då så tar jag alltid, jag kan stå här. Så tar jag alltid den där. Som då blir lite längre. Alltså då om. Tror ni fattar vad jag menar. Sådär. Och sen är det liksom bara gör hela vägen bort igen. Exakt likadant. Om ni vill ha det då så likadant. Och sen, ja. Är det bara, ja, göra så. Och ni behöver inte göra så här åt sidorna och lite så. Det behöver inte vara jättenoga. Det är inte jag egentligen, men man vill ha sin klubba ganska snygg ändå. Så att, ja, ni kanske inte ser så jättemycket. Men här brukar ju folk ofta sluta, eftersom där kommer ju den kanten. Men det är inte, man vill ju inte det. Man vill ju ha sin klubba lite fancy. Så kommer ju den där fliken där. Och sen kommer den fliken där. Så drar man ut den. Gör man lite större. Vänta. Sådär. Sen är det en flik där. Sen kan man göra en flik där också. Så man täcker hela. Så. Och sen liksom bara klippa av här ju. Om ni kommer ihåg det förstås. Och sen är det bara att sätta dit den. Sådär. Och sen bara, ja, klippa den så. Sådär då. Och då ska alltså klubban vara så. Så kan ni alltid göra så. Och just då.
Sen kan du ta en puck. Och la den. Ja, här la jag den. Så kan du också göra så här. Att ni tar pucken och gör så. Så blir det svart. Det är typ bara för att pucken ska fästa bättre. Så kan du göra så. Och så kan man göra på både backhand och vanlig. Men jag vet inte om det hjälper så jättemycket för jag har inte gjort det innan men folk, de säger att det är bra så jag kan ju prova i alla fall. Och sen gör ni så på backhand med. Och ja. Så om ni gillade videon så kan ni gärna tumma upp. Och skriv en fin kommentar. Och fråga vad ni vill se i nästa video. Så glöm inte att subscriba på Hockeytips Net Sweden tror jag det är. Ja. Så ses vi i nästa video. Hejdå!